be friends. Let's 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 be friends. Alltså den då, jag är inte dålig. No, I'll give them back. Jag kommer inte ihåg det här.
how you woke up there. Yeah. Dude, in that house, there's a foot song. Then go on last. Yeah, hold on, you should put the key out of your hand to shut. Det är ju kamera. Jag måste vara där en stund och dansa. Det är som ingen gillar att kolla på mig. Jag kollar på båda. Är det någon? Förlåt den. Ja. Det är över halva. Vi kan filma också när vi har fått en slags hörna här. Ja. Att vi ställer båter och så skäms där. Vad för? Nu är det telefon. Nej. Jag är ju dansk, för det är ju bra. Jag är ju så jävla en bra låt.